Hej, förlåt. Vill du smeka min hare? Nej, såna där dumma frågor får man inte ställa. Ja, men det är ingen vilken hare som helst, det är en fälthare. Men det är inte fin. Nej, men jag vill inte i alla fall. Jo, den är fin. Den är jättegullig. Jo, den är söt. Ja. Sådär. Ja, men? Nej, men det kan jag ju bara inte göra. Inte så här. Ja, men vi har ju ingen närmare kontakt med varandra. Ja, men ni har just träffats ju. Ja, då kan man ju inte börja smeka varandra sådär på en gång. Det är ju en sån här gammal fin flicka. Ja, den här gamla sorten. Just ni det. Kan ju gå på bio först. Ja, om han bjuder så. Okej. Okay.